Välkommen till Jawohl Városh. Djävulens stad betyder på svenska. Någonstans i bland bergen och dalarna i sydvästra Serbien. Gränsar mot Kosovo ungefär 50-25 km härifrån. Hallå. Så här ser det ut här. Man fick bila nästan 1,5 timme för att ta sig hit. Slingiga vägar. Ni går in. Här ska finnas underbar natur att beskåda. Många turister, främst äldre pensionärer. Det är väldigt få unga förutom vi då. Här har vi. Inspelat lördagen den 18 augusti år 2012. Klockan är 6:10. Klart slut.